så svårt att bedöma vikten på grisarna. Vi följde dem igen och flyttade in. Och så satte man dem med små. Och vägde dem 60 kilo. Ja. De är inte så jävla. Nej, de är inte så små. Det är gränsen som har växt upp som fan alltså. Ja. Alltså jag sa sådana små kan vi inte sätta in. Men fan har vi söv dem och lyfte dem. Ja. Jag tycker de var verkligen pigga. Ja. Att de kan freda sig själva, det är det som är så jäkla bra. Ja.